Vill du veta hur du kan flyga din drönare lagligt med de nya reglerna? I den här videon tänker jag gå igenom i 7 tydliga och enkla steg allt du behöver veta för att komma igång och få flyga med din drönare med de nya EU-reglerna. Glöm inte att gilla den här videon och prenumerera om du vill ha mer sådana här videos om filmproduktion och drönare framförallt, för vi har mer sånt content på väg. Mitt namn är Wilhelm och jag flyger till vardags drönare kommersiellt för produktionsbolaget Toginta. Och från och med den 4 januari nu så har vi nya EU-gemensamma drönarregler som gäller för både privatpersoner och företag, oavsett om man flyger kommersiellt eller som bara hobby. I stort sett det enda undantaget från de här reglerna gäller för modellflygsentusiaster som ofta har till exempel egenbyggda radiostyrda flygplan. De kan, om de är med i en modellflygsklubb eller förening, ansöka hos Transportstyrelsen om att få flyga efter deras klubbs eller förenings egna regler. Men detta måste såklart vara godkänt av Transportstyrelsen först. Okej, så steg ett i det här nu då är att kolla vilken utbildning just du behöver för just din drönare. Och så länge du inte flyger en tung proffsdrönare så kommer du flyga i den öppna kategorin. Där det är ganska enkelt att utbilda sig och få flyga lagligt helt enkelt. Det absolut enklaste är att gå in på Transportstyrelsens hemsida där de har en guide där du svarar på olika frågor om din drönare och hur du tänker använda den. Och i slutändan så kommer du få ut ett svar på vilket sorts drönarkort du behöver för att få flyga din drönare. Det kan vara antingen ett A1 eller A3-kort eller ett A2-kort. A1 A3 har lite mindre teori inblandat i utbildningen för att få ett sånt drönarkort, medan A2 innehåller lite mer frågor i provet. Och de här kategorierna är indelat baserat på hur stor risk din flygning utsätter omgivningen för. Till exempel stora och tyngre drönare medför en större risk mot allmänheten jämfört med en väldigt liten och lätt drönare. När du väl vet vilken kategori din drönare och din flygning tillhör så är det dags att utbilda dig. Det här utbildningsmaterialet finns tillgängligt helt gratis på Transportstyrelsens hemsida. Det är bara att ladda ner som pdf, man behöver inte printa ut det så som jag har gjort. Och det är viktigt att kolla så att man har en uppdaterad version av den här eftersom det kontinuerligt uppdateras vart eftersom. Det är cirka 75 sidor för klassen A1 och A3 och 90 sidor för klassen A2. Steg 3 nu då, det är att du även ska utbilda dig själv praktiskt. Det här gäller för kategori A2 och du kan då ladda ner den här checklista för praktisk självutbildning. Här har jag multirotorversionen och det här är då de flesta vanliga drönare med flera rotorer. Och sen så finns även en version för fasta vingar och det är till exempel då radiostyrda flygplan. Den här innehåller flera övningar som uppstart, manövrering och procedurer under och efter flygning. Och när du sedan tar provet för kategori A2 så ska du intyga att du har gjort den här praktiska självutbildningen. Men du behöver inte skicka in någon blankett. När du gör den här praktiska självutbildningen så är det viktigt att du försäkrar dig om att du har minst 150 meter till byggnader och andra människor. Så här har vi en stor plan och det är cirka 200 meter till närmaste byggnad. Så starta upp drönaren och sen så kör igenom den här checklistan och gå igenom varje steg med uppstart och manövrering. När du väl har gjort det så är steg 4 att ta provet för den klass du önskar att flyga i. Det här provet kostar 130 kronor att göra och du gör det på Transportstyrelsens hemsida. Allt sker online och för klassen A1 och A3 så består provet av 40 frågor där du måste ha rätt på minst 30. I klassen A2 så är det samma 40 frågor men sen också 30 tilläggsfrågor där du också måste ha rätt på 75% av frågorna för att få godkänt och få ditt drönarkort. Om provet blir godkänt så utfärdas ditt drönarkort digitalt och du kan även välja att skriva ut om du så önskar. Provet är avklarat. 87% rätt. Hädanefter när du flyger så måste du alltid kunna visa upp ditt drönarkort. Det är giltigt inom hela EU och i 5 år.
Okej, så steg 5 här nu som är jätteviktigt att man inte glömmer bort, det är att registrera sig som operatör. För att få flyga i den öppna klassen så måste du vara registrerad som operatör. Och det kostar 50 kronor att registrera sig, och sen kostar det 50 kronor per år för en registerhållningsavgift. Som privatperson så är man personligen operatör och fjärrpilot. Alltså operatören är den som är ansvarig för själva flygningen. Företag, då är det snarare så att själva företaget är registrerat som operatör, medan privatpersonen då egentligen som flyger drönaren skaffar sin utbildning och drönarkort. Men det är företagets ansvar att se till att den som flyger har den här utbildningen. Så för företag flyger man kommersiellt, så är det ofta så att företaget är registrerat som operatör, medan alla fjärrpiloter har sin egen utbildning. Och det är företaget som ansvarar för att alla har fullgod utbildning och vet vad de håller på med. Och när du har registrerat som operatör så kommer du få ett operatörs-ID som du senast ska märka drönaren med på utsidan av flygkroppen. Undantag här för modellflygplan som ska efterlikna ett verkligt flygplan får man märka i till exempel batterilucka eller så. Men för vanliga drönare så ska man märka tydligt på utsidan. Det ska gå att se operatörs-ID utan hjälpmedel när drönaren är på marken. Det ska också programmeras in elektroniskt så att folk kan identifiera en drönare som flyger. Så där då, jag är precis färdig med registreringen av operatör helt enkelt. Och har blivit tilldelat ett operatörs-ID och ska nu märka drönaren. För det kommer jag använda en vanlig så här märkmaskin helt enkelt. Och printa ut en etikett som jag fäster på utsidan av drönaren. Sen så ska den givetvis programmeras in elektroniskt också. Och när vi nu ska fästa den här etiketten med operatörs-ID på drönaren så är det viktigt att inte täcka någon sensor. Så på hela undersidan här sitter det ju flera sensorer som vi inte vill täcka över. Det är några luckor här för kontakter och minneskort och sånt också som vi inte heller kan täcka över. Så på just den här modellen tror jag att det bästa kommer vara att fästa operatörs-ID här på sidan av drönaren. Steg 6. Flyg säkert. När du är färdig med allt innan så får du äntligen flyga din drönare. En stor fördel med det här drönarkortet nu då, det är att du får flyga baserat på samma regler i hela EU. Kom ihåg att du måste förhålla dig till reglerna för din kategori och klass. Om du kommer ihåg från utbildningen så är det också bra om fjärrpiloten har en varselväst. Man kan till exempel skaffa en sån här som det står UAS-pilot på. En sån har vi. Det är inget krav, men det står i utbildningen att piloten bör ha varselväst eller att man sätter ut en skylt för att omgivningen ska informeras om att en flygning pågår. Flyger du en äldre drönare som ännu inte har fått en C-klass så har du ytterligare restriktioner. Mellan 4 januari 2021 och sista december 2022 så gäller övergångsregler som gör att du får flyga i alla fall. Det är viktigt att du kollar vad som gäller för just din drönare baserat på den vikt och den hastighet den kan flyga i. För till exempel Mavic 2 som är en väldigt populär modell från DJI som vi också har, så gäller minst 150 meter från bebyggelse och andra människor. Det här går att sänka till 50 meter om man skaffar A2-kortet istället för A1 och A3. Från med 2023 får du fortfarande flyga med en gammal drönare utan C-klass, men då gäller ytterligare hårda restriktioner om vart du får flyga, hur du får flyga med din drönare. Alltid när du flyger i den öppna kategorin så är det viktigt att komma ihåg att du måste hela tiden flyga under 120 meter. Du kan få flyga över ett hinder som är 120 meter, men högst 15 meter över hindret om det är på begäran av ägaren. Sen får du inte heller flyga utom synhåll. Här finns ett undantag om du använder FPV-drönare och har observatörer till hjälp, kan du få göra det. Kom ihåg att alltid flyga på ett sätt som inte utsätter djur, människor eller byggnader för fara, och flyg på ett ansvarsfullt sätt. Var noggrann med att aldrig flyga i luftrum med restriktioner som kring flygplatser, helikopterplattor, militärområden till exempel. Du kan gå in på Luftfartsverkets hemsida och se en karta med olika områden som har restriktioner. Kom ihåg att om du bryter mot de här nya drönarreglerna så bryter du mot lagen. Och det är polisens uppgift att se till att den här lagen efterföljs. Steg 7. Vi har faktiskt några regler kvar. Och det är främst om du flyger en drönare med kamera.
då måste jag ta hänsyn till det så kallade spridningstillståndet som har funnits tidigare. De här reglerna ändrar inte på det och du måste fortfarande ansöka om det från Lantmäteriet om du tänker sprida video eller bilder som du har tagit med din drönare. Sen är det också väldigt viktigt att värna om den personliga integriteten när du använder en drönare med kamera. Hjälpte den här videon dig att enkelt förstå de nya drönarreglerna och hur du kan ta ett drönarkort? Lämna då gärna en like och prenumerera på den här kanalen om du vill ha mer innehåll kring filmskapande och drönare. Vi har mer content på gång. Åh, så rulliga ur frame där, alltså det är helt sjukt.